Hej, hej, Toel här. Vi är ute i skogen med Jatte. Lördag idag, slutet på januari. Och idag är det sol för en gångs skull. Lite kallt, då kommer solen fram. Och då kommer produktionen upp för solpanelerna. Det var ju skönt. Kanske första dag med hyfsat produktion. Tänker jag på energiproduktion och övergången mellan de olika energikällor i tiden. 2020 har varit ett bra år för vindkraft. Det har installerats 40% mer vindkraft i 2020 och de har producerat som max 88% mer än 2019. Det är inte illa, det håller på att ta över rätt mycket av energiproduktion. Då kan vi stänga ner kärnkrafterna. En bra dag så ser man att 30% av all energi på dagen har producerats av vindkraft. Från början använde människor sin egen kraft, alltså muskelkraft för att arbeta. Och sen lärde sig snabbt att använda andras djurkraft. Och sen började man använda vattenkraft också förstås. Sen kom ångkraft och där var det sen elektricitet som kom då. Och där genererar man elen först med kolkraft. Men sen använde man också rätt mycket vattenkraft. På 50-talet så började man använda olja för att generera el. Oktober 2019 var vi på en Tesla-träff, organiserad av Tesla West Sweden, och fick möjligheten att besöka konstutställningen Seaside av Kjell Engman i en liten del av Stenungsunds kraftverk Fantastiska lokaler. I Vätterberget finns nämligen 600 bergrum av olika storlekar insprängda i berget. Det finns plats för 4 kompletta kraftverksenheter, enorma bergrum för lagring av olja och även en vattenrinningsanläggning för att kunna vara självförsörjande. 1955 började utsprängningarna av maskinsalar, oljelager, kylvattenkanaler och hamnanläggning. De 2 första skorstenarna restes 1959. De är 153 meter höga och är gjorda av armerad betong i sina nedre delar, medan de övre delarna är en stålkonstruktion klädd med aluminiumplåt. Tornen är specialbyggda för att kunna motstå attack och sprängningar, och om de skulle rasa samman så kommer de inte täppa till utgången för röken. 1966 tillkom ytterligare 2 skorstenar som är gjorda helt i armerad betong. I berget finns ett komplett vattenreningsverk. Vattnet hämtas från en sjö 6 km bort och omvandlas sedan till 9 miljoner kubikmeter processvatten som används i kraftverket, men även av närliggande industrier och kommuner. 2 miljoner kubikmeter vatten försörjer hela Stenungsunds kommun med dricksvatten. Den 10 december 1959 fasades aggregat 1 in på elnätet, medan aggregat 2 fasades in den 26 september 1960. Dessa 2 aggregat kunde generera 150 megawatt vardera. Aggregat 3, som kan generera 260 megawatt, kom igång den 29 juli 1966. Och det fjärde och sista aggregatet, också på 260 megawatt, fasades in på elnätet den 15 juli 1969. Dessa aggregat fick namn efter namnsdag den dagen de fasades in på elnätet. Block 1 heter Malin, 2 heter Einar, block 3 heter Olof och block 4 heter Ragnhild. I block 1
och 2 sprutas oljan tillsammans med ånga för finfördelning i 16 brännare och förbrukningen är vid maxbelastning omkring 30 ton olja per timme vaddera. Block 3 och 4 förbrukar vid maxbelastning omkring 50 ton olja per timme vaddera. Olja sprutas även där med hjälp av ånga för finfördelning genom 18 brännare. Verkningsgraden ligger ungefär på 40%. Block 3 och 4 har cyklonfilter för att filtrera bort de allra tyngsta partiklarna ur rökgaserna. Om vi kollar vad en kärnkraft producerar. 2019 så producerade Forsmarks kärnkraftsverkets 3 reaktorer tillsammans 25,3 terawattimme. Kraftverket i Stenungsund block 3 och 4 tillsammans. Om de kör på 75% av deras maxkapacitet då kan de generera 3,5 terawattimme el per år. Och de släpper då ut 1600 ton försurade kväveoxider, 1600 ton svaveldioxid och 2,5 miljoner ton koldioxid per år. Den 2 december 2009 meddelade Vattenfall att block 1 och 2 togs ur drift efter att man ansåg att fossileldade kraftverk snart inte skulle komma med i Svenska kraftnäts effektreserv. Under januari och februari 2010 kördes kraftverket block nummer 4 15 gånger på grund av stort elbehov under den kalla vintern och att flera kärnkraftverk var avstängda. Sista gången verket användes inom effektreserv var den 21 januari 2015. Då startades block 3 på grund av överföringsproblem i Göteborgsområdet. Men nog med teknik, nu får ni njuta av Kjells vackra skapelser. Hjärtligt välkomna till årets utställning i alla fall, som heter Seaside. Och det är varken ni eller vi här som är förvirrade om ni tycker det är långt från sjösidan. Men det bygger på att Kjell Engman har döpt det till Seaside. Och det är hans minnesbild från barndomen fram till dessa dagar. Ingen semester utan Bohuslän. Och det vill han återskapa med sin konst här. Sen finns det en del av er har varit när vi har haft utställningar tidigare. Och då kan man uppleva sjösidan ända in här. För då finns det en dörr. Nu får vi inte lov att öppna den i år, men för 3 år sedan hade vi den öppen. Och när man tittar in där, då går det en kylvattentunnel ända ner till havet på 2,4 kilometer. Och där skulle han ha skulpturer. En dag stod de omslutna i vatten. Nästa dag var det är. Och då hittar vi massa döda fiskar. Så att, där kan ni komma ner till havet den vägen om ni vill. Och med detta så hälsar vi er välkomna och hoppas vi ska få en härlig upplevelse. Om inte annat har ni fått en härlig körtur. Vi åker ju Tesla, så det är tack. Thank you.
Det var det för idag. Hej då!